감사합니다. 아, 그럼. 소스. 어, 잼아. 네. 어, vi ska dela ut pris här ikväll, men vi tänkte passa på att tippa i oss några birra och gaffla lite med polarna också. Med mig har jag som vanligt mina Bayern-polare Pelle och Pedda. Tjena! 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 Och så Hasse Hansson förstås. Tjena! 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 Ja, oh, hörni, idrottsgalan. Ja. Fan, det är rätt schysst alltså. Ja, fan, det är rätt schysst alltså. Det är rätt schysst alltså. Det här priset då, till årets lag, det ska gå till ett lag som har utmärkt sig under året. Och som fotbollsälskare så är det ju en bragd som sticker ut lite extra. Ett lag som vi alla här inne älskar. Som låg under rätt ordentligt men fixade en helt makalös upphämtning. Alltså. Ja. Ja, men det är en magisk dag som vi alla här inne kommer bära med oss resten av livet. Hammarby Jönköping hemma. Låg under med 0-2. Sluta 2-2. Ja, det är fan värt en applåd. Ja. Bragden på Söderstadion. Vad fan? Grabbar, ni vet folk som kan se så här... Jesus som en siluett på ett rostat bröd. Ja. Eller som en fuktfläck på väggen. Ja. Lite den känslan har jag nu faktiskt. Vadå då? Jag tycker mig se Ronny Hellström där nere. Nej, du skämtar. Vadå? Där är han. Bredvid Lasse. Det är Ronny. Visst fan är det Ronny? Ja, det är Ronny. Men vänta, nu är det något som är lite knas här. Varför sitter Ronny vid ett vanligt bord för? Ja. Borde inte han sitta på någon sorts tron här i mitten och ha det bra? Sitta och softa lite och... Eller det kanske är på väg in, eller vadå? Ja, jag vet inte. Fixa sig. Och Ronny har ju varit proffs i Tyskland, så han är ju van med bra bira. Då har du en poäng i Pedda. Ja, hörrni, vi ska strax fortsätta med det här lite glättiga, men jag tänkte bli lite allvarlig en stund här. För det är en otäck utveckling som jag ser framför mig när jag tittar ut. Och det är att idrotten tar avstånd från bärsen. Här sitter ni liksom i era vita dukar och dricker vin i fina glas. Men jag vet vilka ni är. Egentligen. Egentligen vill ni sitta på en pub på Söder, heja på Hammarby och dricka en bira. Ja. Det är så. Ja, Christian Olsson. Ja. Christian, jag ser hur du tittar bort nu, men jag vet vem du är. På riktigt. Du är aldrig mer än tre steg från baren på Gröna Jägaren. Ja, Fredrik. Ja, Fredrik Löv. Du sitter och flinar du, men jag kan dig också. Jag kollar på tv när du tävlar. Då hissar du ditt helvita segel och snofsar dig. Men när du seglar på Hammarbykanalen, då är det grönvita segel som åker upp. Och så ska vi kalla dig för Fredrik Lövenbroj. Lasse. Lasse Lagerbäck. Vet vad de kallar dig för på kvarnen? Lasse Pint of Lagerbäck. Vad fan är bärsen? Vad är halsduken? Ja. Ja, skitsamma. Nu har jag fått det sagt. Hörrni, vi ska gå vidare såklart. Jag fick ju med mig ett brev upp på scenen. Och ni är lite nyfikna säkert på vad det står i det. Så vi kör då. Så här står det. Tjena Hasse Hansson. Tjena! Jag behöver ett relationstips. Jag är på idrottsgalan och har hamnat vid samma bord som Ulf Adelsson. Jag vet inte riktigt vad vi ska prata om. Har du något förslag, undrar signaturen idrottsminister Lena. Fan Lena, det är ingen lätt läge det där alltså. Vad snackar man om med en djurgårdare liksom? Ja, men ni får göra så här att ni får försöka hitta ett gemensamt intresse. Så jag föreslår att ni tar in varsin bira, så kan ni snacka om dem. Typ så här, hur smakar det in då? Fan, är det rätt schysst fan? Ja, min med fan. Där någonstans brukar jag börja lossna. Ja, Lena, hoppas du är nöjd med svaret. Hörrni, nu ska vi ta och titta på en film om de nominerade. Och du är Pedda, det är du som ska köra på annonsen här. Ja. Ja, grejer du det då? Ja. Du får fan inte fucka upp det här nu alltså. Nej, nej. Nej, det är typ ett par miljoner som glor nu. Och Ronny Hellström, ja, nu står ju spana här nu. Har du sett den här? Ja. Ja, du sätter den då? Ja. Ja, men fan, kör då. Ja. Nej, men de... Ja, de dominerande är Bayern. Nej, det är det inte. Vet du vad? Jag mår fan inget bra. Nej, men skit i det. Jag kör istället. De nominerade är
Ja.